texttyper eller genrer. Välkommen till den här presentationen av texttyper. Det här kommer alltså handla om olika sorters texter. Jag har pratat om det i tidigare presentationer av textgrammatik. Och här kommer vi att kolla lite närmare på några olika sorters texter. Ofta brukar man dela in litteratur i två huvudgrupper. Där har vi en liksom grundindelning. Vi kan prata om skönlitteratur eller berättande texter. Och facklitteratur eller informerande texter. Och det jag kommer att kolla lite närmare på här är framförallt facklitteraturen. Jag tänker att det är de vanligaste typerna av texter som man stöter på i skolan. Just därför ägna lite uppmärksamhet åt den. Och om vi pratar om facklitteratur rent allmänt, ja, vad är typiskt för den? Det första vad det handlar om. Det handlar om fakta, tankar, resonemang och åsikter. Och det viktiga i facklitteratur det är att man är tydlig. Vad menar man då med det? Jo, läsaren av en faktatext ska så enkelt som möjligt förstå för det första vad texten handlar om. För det andra, vad författaren vill få sagt. Och för det tredje, vad författaren grundar sina tankar på. Alltså hur har författaren kommit fram till detta? Några vanliga och viktiga texttyper. Det här är långt ifrån alla. Men några som jag tänker att man kanske ofta stöter på. Det är krönikan. Artikeln. Reportage, referat eller notis, debattartikel eller debattinlägg, insändare, recension och sen det som kan kallas för lite olika saker beroende på vad man lägger tonvikten, men sammanställning, rapport eller analys. Vi ska kolla lite närmare på var och en av de här. Brevet börjar vi med. Brevet är en ganska tydlig texttyp. De kännetecknas av några saker som brukar vara ganska lätta att känna igen. Det här är typiska signaler på att någonting är ett brev. Man har en datumangivelse som alltså talar om när brevet är skrivet. Man har en hälsningsfras där den vanligaste på svenska idag är det enkla ordet hej. Om man har en avslutningsfras där den vanligaste på svenska idag är antingen med vänlig hälsning eller med vänliga hälsningar. Brevet ska gärna ha ett tydligt syfte. Enklast är kanske att man skriver det direkt i rubriken vad det handlar om. Nu för tiden skriver vi oftast brev kanske i lite mer formella sammanhang när vi ska kontakta en myndighet eller ett företag. Och det är väldigt viktigt att myndigheten eller företaget så fort som möjligt får reda på vad handlar det här om så att brevet blir rätt behandlat. Brevet har en tydlig mottagare. Antingen riktar man sig till en speciell person eller så riktar man sig då till en speciell organisation som en myndighet eller ett företag. Och ofta har man direkt tilltal till mottagaren. Man pratar med då du eller ni beroende på om det är en viss person man riktar sig till eller om det är då en organisation. Krönikan. Det här är ett ord som har ett par olika betydelser. Förr i tiden så menar man med krönika lite grann det här vi har på bilden, alltså någon som har ristat in eller ja, det här är ju en väldigt gammal lertavla. Längre fram i tiden så blev det att man skrev på pergament eller på papper och jobbade för en kung eller för kyrkan och så skrev man ner då vad som hände varje dag. Så blev det en krönika över till exempel en kungs regeringstid och så. Den typen av traditionella krönikor brukar man knappast läsa eller skriva i skolan idag. Utan det här har fått, krönika har fått liksom en modern betydelse. Där det är liksom mer som en slags tidsbetraktelse, ens egna funderingar över tiden. Då kan man prata om att det här är en personlig text.
Han skrivs i jag-form. Och helst eftersom det ska vara en tidsbetraktelse så ska det gärna vara ett aktuellt ämne. Någonting som har hänt nyligen. Det behöver inte vara det. En krönika kan handla om i stort sett vad som helst. Men det är liksom skribentens uppgift att se till att göra ämnet intressant och därmed aktuellt för läsarna. Han beskriver och berättar i krönikan. Och lite typiskt är att man diskuterar något allmänt utifrån sina egna erfarenheter. Som sagt, någonting har hänt i världen eller i samhället eller i staden där man bor. Och så berättar man om det och sen sina egna funderingar och erfarenheter och slutsatser utifrån det. Den här typen av text kallas för krönika när den skrivs i tidningar. Skriver man på nätet så brukar jag prata om blogg. Som egentligen är precis samma sak. Va? Att man skriver personligt och försöker göra det intressant för flera genom att ta in då lite allmänna företeelser i samhället. Gärna sånt som nyligen har hänt. Artikeln förekommer kanske framförallt i tidningar. Typiska för artikeln är att den ska informera. Men ofta så informerar den inte bara. Utan den ska också tolka och värdera. Och det den informerar om då, det är händelser och upplevelser. Typiskt för artikeln är att den ska gärna ge ett lite opersonligt och sakligt intryck. Och därför ska man inte skriva artikeln i jag-form. Normalt kan förekomma undantag. Men man brukar tänka sig att artikeln inte ska vara i jag-form. Typiskt för artikeln är också att ha en så kallad ingress. Så ett första stycke som fungerar som inledning och som också egentligen sammanfattar hela texten. Och det där är lite av en läsarservice i tidningar. En läsare kan läsa ingressen och om man tycker att det är ett jätteintressant ämne så kan man läsa sen resten av artikeln. Tycker man det inte så har man i alla fall fått huvudinformationen från texten. Reportaget ligger nära både artikeln och krönikan, förlåt. Men det tydligaste är kanske närheten till artikeln. För precis som artikeln så handlar reportaget om att man informerar om någonting. Och man tolkar och värderar det man informerar om. Men reportaget är då mer personligt kan man säga än artikeln. Men den som skriver kan lägga in egna upplevelser och erfarenheter. Och därför skrivs reportaget ofta i jag-form faktiskt. Och varför finns reportage då? Jo, tanken med det är att man ska kunna göra längre och djupare studier än vad en artikel hinner med. Artikeln är mer för att informera om det viktigaste. Och sen så kan man göra då ett reportage för att fördjupa och kanske ge lite... alternativa bilder av någonting som har hänt. Reportaget behöver heller inte handla om någonting aktuellt. Det kan vara att man gör ett reportage om en intressant person eller så. Och ofta ingår en intervju. Kanske någon som har varit inblandad i den här händelsen som reportaget handlar om. Eller om det är ett reportage om en intressant person ingår gärna en intervju med den personen eller människor som känner den personen. Referat eller notis. Ja. Det här är en lite speciell typ av text som är en sammanfattning av vad någon annan har sagt eller skrivit. Och det typiska... För detta är att den här typen av sammanfattning är rent beskrivande. Man lägger alltså inte in några egna åsikter, tolkningar eller värderingar. Sen använder man det här på lite olika sätt och det är därför det finns två olika namn på det. Om man gör en sån här sammanfattning och fogar in det i en större text så brukar man kalla det för referat. Det är väldigt vanligt när man till exempel skriver debattartiklar. Man börjar med att man sammanfattar vad någon annan har sagt i frågan. Och sen så säger man antingen att ja, men jag håller med honom därför att. Eller så säger man nej, men jag håller inte med honom därför att. Och där har vi då en debattartikel, en
argumenterande text som innehåller ett referat, alltså en sammanfattning av vad någon annan har sagt eller skrivit. Om man gör en sån här sammanfattning och låter den stå för sig själv som en kort artikel, då brukar den kallas för notis. Debattartikeln, eller debattinlägget, ja, det var jag lite grann inne på här. Det här är en typ av argumenterande text. Och det betyder att skribenten, den som skriver, uttrycker en åsikt i en fråga. Ofta så skrivs debattartikeln i jag-form. Det är väl inte helt nödvändigt, även om jag brukar rekommendera det. Det blir tydligt vem som tycker något då. Sen det typiska för debattartikeln eller för alla argumenterande text är att man inte bara tycker något, utan man måste också lägga fram argument för sin åsikt. Och argument är alltså skäl. Varför tycker jag som jag gör? Utan det är det ingen argumentation, utan det är bara tyckande. Den här typen av text kallas för inlägg ibland. Och det handlar om ifall det är en av flera artiklar som handlar om samma sak. Det kan vara så att jag till exempel skriver en debattartikel i tidningen där jag tycker något. Och du reagerar på det här och så skriver du ett svar där du förklarar varför du tycker att jag har fel. Då blir din text ett debattinlägg. Skulle jag sen svara på din text och tala om varför jag minsann hade rätt i den första texten, då blir min nya text som jag skrev, den blir också ett debattinlägg. Insändare. Det typiska för insändaren är att det är en text som en läsare skickar in till en tidning. Alltså inte någon av de som jobbar för tidningen som skriver den, utan en av läsarna. På insändaren ställs det ofta höga krav på att den inte får vara för lång, för då får den inte komma med helt enkelt. Tidningar har begränsat med plats. Därför ska den vara kortfattad och ofta är den personlig. Den som skriver in till tidningen reagerar på någonting, så det är vad den personen tycker och tänker som är centralt i insändaren. Kan skrivas i jag-form, är väl ofta skrivna i jag-form. Och eftersom de då handlar om att man som läsare har reagerat på något, så uttrycker insändaren en åsikt. Någonting man tyckte bra om eller någonting man tyckte dåligt om. Den kan också innehålla argument, och då blir det här en slags argumenterande text. Det är lite olika. En del insändare är argumenterande, en del bara tycker något. Nu för tiden finns tidningarnas artiklar ofta på internet, och då är det också folk som skriver in, men då brukar man prata om det som kommentarer till de här artiklarna. Och det är också egentligen en slags insändare, för kommentarerna får inte vara för långa. Då orkar ingen läsare. Recension är ganska vanligt att det förekommer i skolan, i synnerhet i ämnen som svenska och engelska och så. Och en recension, det är egentligen att man ska ge ett omdöme om någonting. Det kan vara en bok, en film, ett spel, ett musikalbum, eller ja, egentligen kan man ju recensera vad som helst. Men de vanliga recensionerna brukar vara på sådana här saker. Och när man då gör en recension, då gäller det att man sammanfattar innehållet i det man har sett. Om det är en film så refererar man. Det här är alltså det här referatet som kommer in här. Kort återger, vad handlar filmen om? Vad handlar boken om? Vad finns det för låtar på musikalbumet? Eller vad det nu kan vara för något. Sen ska man uttrycka ett omdöme. Det här var bra, eller det här var dåligt. Och så ska man motivera det här omdömet. Varför var den här boken bra? Eller varför var den dålig? Ja, men är det där, då har man fått ihop en recension. Sista texten vi nämner här, eller texttypen som vi nämner här. Någonting som kallas för olika saker. Tycker det är svårt att hitta ett övergripande namn på det här. Men man pratar om sammanställning. Eller rapport eller analys.
En slags utredande text. Ganska vanligt förekommande i skolan. Det typiska för alla de här varianterna, jag ser dem lite som samma typ av text, även om man kallar det för olika saker, är att man ska sammanfatta information från en eller flera källor. Ofta då, själva ordet sammanställning, det kommer av att man har mer än en källa som man utgår ifrån. Har man bara en källa, då blir det väl ett referat eller en notis. Men ja, om man sammanfattar information från flera källor, pratar man om sammanställning. Sen kan man tänka sig att man gör en analys på en enda källa förstås, men då börjar man med att man refererar den källan. Sen håller man på och jämför och tolkar och resonerar runt den här informationen som man får fram. Om man har flera källor så jämför man dem mot varandra och försöker hitta likheter och skillnader. Oavsett om man har en eller flera källor så funderar man på vad betyder det här. Alltså man tolkar den information man får fram. Och så resonerar man runt det. Okej, vad visar det här? Och väldigt, väldigt viktigt i de här typerna av texter är att man förklarar hur man tänker och varför man tänker så. Ofta är idén att man ska svara på några frågor eller komma till någon slags slutsats med det här. Och det är jätteviktigt att man liksom redovisar vägen fram till sina svar på frågorna eller vägen fram till den slutsats man kommer till.